Nu ska vi se här. Ja, här har vi alltså fått lite förstärkning, eller hur? Ludde! Ja. Välkommen in i matchen! Du, jag ska säga det till alla er som sitter där och ni där hemma att Ludde, han är en riktig bingolottoförsäljningsexpert. Kan man säga så? Ja. Hur många bingolotter har du sålt tillsammans med mamma? Och pappa. Och pappa. Detta året? Ja, ja. Eller? 410. 410 lotter! Det är helt klart värt en applåd. Men du, hur gör du för att vara så bra på att sälja bingolotter? Jag ger aldrig upp. Det är alltså, man kan säga så här, om det är kallt och kyligt ute, om man hellre vill sitta och kolla på TV, så får man ge sig ut ändå om man vill vinna. Ja, det är så. Och du är liksom inspirationsföreläsare här nu. Det är superbra. Men går du alltså runt och knackar dörr och säljer, eller? Ja. Okej. Vad säger du när man knackar på? Eller du knackar på, vad säger du då? Ja, hej, jag heter Ludvig. Jag säljer bingolotter till uppesittarkvällen den 23 december. Ja, perfekt. Och så säger jag då vilka vi säljer för och så. Ja, just. Och det är Bjärreds IFA. Ja, BIF. Ah, BIF! Gud vad kul, eller? Ja, du är grym i alla fall. Fortsätt att sälja lotter, tycker jag. Men det är ju Mello nu. Ja. Tittar ni på Mello? Ja. Ni är ju gamla Mello-veteraner, ja. Eller inte? Ja, ja.